شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም شالوم كسف شاملين يهاني هفته لوم ما هم تقول ጊዜ ንገሩጎን መጽኩም አነ ሓውኩም አገልጋል ስለ ሐዲን መስሐውን አገልጋል ሰሚና መጽና ዘለና وده هو بيكم يتأنين داغ مير برود السالاتين وبرود السم زبلة أقل ندبلة معلت بالبرنامج ناي وداري برنامج بس تأودت فدان بس تداغن لوم دما نز معلت زخون نهيوت كالك نكافلينا ويدوكم يفتادي لو تليوان تأودت فدان داغن لوم نكافلك قال ناي وشتي سفرانا نفلتو زرلي dagens ord är låt oss veta vår inre människas plats. ናይ ደገ ህይወትና ወይ ስጋና ስፍሩኡ ዘለናዮ ቦታ እዩ vår yttre människa det här är vår kropp dens plats det är platsen vi befinner oss i. እቲ ናይ ውሽጢ ህይወትና ድማ እሱ ኸኣ ናቱ ዝኾነ ስፍራ ኣለዎ och vår inre människa den har sin egen plats också. ኩሉ ናቱ ስፍራ ኣለዎ allt har sitt eget plats. ሜብ ብስጋ ገሊኹም ኣብ አፍሪካ ኣለኹም kanske vissa av er är kroppsmässigt än i Afrika. ገሊኹም ኣብ ኤሮፓ ኣለኹም Vissa av er är i Europa. ገሊኹም ኣብ ተፈላለየ ዓዲ ዓረብ ኣለኹም Vissa olika platser i arabländer. እዚ ብስጋ እዩ Det här är i vår kötsliga vår kropp yttre. ልክዕ ከምኡ ድማ እቲ ናይ ውሽጢ ሰብና ሓድሽ ፍጥረት ዝኾነ ማንነትና እሱ ኸኣ ናቱ ስፍራ ኣለዎ Och exakt samma sätt som det yttre, vår inre människa har sin egen plats. Den som är på nytt född, den som vi bär inom oss. እቲ ናይ ውሽጢ ሰብና ስፍራ ናቱ ክርስቶስ እዩ Och vår inre människas plats, det är Kristus. መጽሐፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 91 I Psaltaren 91 kapitel vers 1. ከምዚ ይብል ኣብ ጸግዐቱ ልዑል ዝሓድር ኣብ ጽላልቱ ኩሉ ዝኽእል ይነብር Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga. እዚ ጸግዐቱ ልዑል ሓዲርናሉ ዘለና ንሱ ክርስቶስ እዩ Den här platsen där under den högstes beskydd är i Kristus. ዳግም ምስ ተወለድና ክርስቶስ ህይወትና ጥራሕ ዘይኮነ ኮይኑ መንገድናን ንነብረሉ ስፍራናን እዩ Och så när vi blir på nytt födda, Kristus blir inte bara endast vårt hem, han blir vår väg och vår närvaro runt omkring. Imagine go 24/7 ab Christ ምህላው Tänk er att tänka 24 timmar att Kristus, att ni befinner er i Kristus. inte det ane zi ነገር ኮንሺየስ ክትኮኑ ጀሚርኩም Om ni börjar förstå de här sakerna, ናይ prosperity life då börjar ni ha framgångsrikt liv. ናይ ጽድቂ ህይወት Ett liv i rättfärdighet. ከተስተማዕሉ ጀምሩ Då kommer ni börja njuta av det. ምክንያቱ ኣብ ኣዝዩ ብሉጽን ፐርፌክትን ስፍራ ኢና ዘለና Och det är för att vi är väldigt hög plats och värdefull plats. መጽሐፍ ቅዱስ ካልኣይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 5 I andra Korinthierbrevet kapitel 5 ጥቕሲ 17 vers 17. ስለዚ ሓደ እኳ ብክርስቶስ እንተኣልዩ ንሱ ሓድሽ ፍጥረት እዩ እቲ ብሉይ ሓሊፍ እዩ እነሆ ኩሉ ሓድሽ ኮይኑ Om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. رأي ሓደ እኳ ብክርስቶስ ትብል ደላ ቃል Se det här ordet där det står om någon är i Kristus. ኣብ ናይ እንግሊሽ ወይ ኣብ ናይ ስፔንስካ ጽቡቕ ኢሉ ኣሎ ኣብ ናይ እንግሊሽን ስፔንስካን ኣብ ክርስቶስ ያትብል in Christ ያትብል I denna översättning som vi läser i det engelska står det i Kristus. ብኻልእ ኣዘራርባ ሓድሽ ፍጥረት ኣብ ክርስቶስ እዩ ዘሎ Så den nya skapelsen är alltså i Kristus. ስለዚ መዝሙር ዳዊት 91 ናተይ ናትኩምን ህይወት እዩ Så Psaltaren 91 det är min och ditt liv. why tillkomni we are in Christ Och om ni frågar mig varför, det är för att vi är i Kristus. ስለዚ ኣብ ካልእ ስፍራ ስለ ዘለና ኣብ ከባቢና ዘጋጥሞም ዘበለና ዓና ከጋጥመና ኣይግባን Så eftersom vi är på en annan plats, det som våra grannar möter borde inte möta oss. ክፉእ ዘበለ ነገር ኣባና ክበጽሕ ኣይክእልን እዩ Så allt ont ska inte behöva komma in i våra liv. ንምንታይ ተልኩሙኒ ኣነ ንስኹምን ኣቲናዮ ዘለና ስፍራ ማንም ናብኡ ከኣቱ ዓቕሚ የብሉ Och det är för att den platsen vi befinner oss, det finns inte någon annan kraft som är utifrån som kan komma in i. እዚ ዲያብሎስ ናብዚ ኣነ ንስኹምን ዘለናዮ ስፍራ ኣትዩ ንዓና ኣታክ ክገብረና ነበር Så att djävulen ska få chansen att komma in i det här livet, befinna oss och förstöra för oss, det är omöjligt. ምክንያቱ ኣነ ንስኹምን ዘለናዮ ስፍራ ብጀካ ኣምላኽ ማንም ከውፅሕ ኣይክእልን እዩ
Och det är för att det är platsen och det livet vi är i, det är endast Gud som kan komma in i det. ስለዚህ እኮ እዩ መዝሙር ዳዊት 91 ክዛረብ ከሎሲ ብፍላይ ኣብ ጥቕሲ 7 ከምዚ ኢሉ ኣሎ Så i psaltaren ጥቓኻ ሽሕ ኣቤማንካውን እልፍ ክወድቂ እዮም ኣባኻ ግና ኣይክበፅሕን እዩ och det är därför i psaltaren 91 i vers 7 när ni läser det står 1000 ska falla vid din sida, 10,000 vid din högra sida, men dig drabbar det inte. ይሲ ንምንታይ ኣባኻ ዘይበፅሕ Varför ska det inte nå dig? ኣብ ዙርያኻ ግን ይበፅሕ ኣሎ Men det når ju alla runt omkring dig. ምናልባሽ ኣብ ዙርያኻ ከባቢኻ ኩሉ ስራሕ ደይብሉ ክኾን ይኽእል እዩ Kanske alla runt omkring dig, kanske de inte har arbete. ንስኻ ግን ስራሕ ኣለካ Du har arbete. ከባቢኻ ኩሉ ቫይረስ ብልህሉ ኸውን Kanske alla runt omkring dig säger virus. ኣባኻ ግን ቫይረስ ኣይሰርሕን እዩ Men i dig funkar inte virus. ኣብ ከባቢኻ ኩሉ ሕማቕ ክህሉ ይኽእል Kanske allt går snett runt omkring dig. ኣባኻ ግን ጽቡቕ እዩ Men i dig går det bra. ዋይ Varför? ምክንያቱ ንስኻን ከባቢኻን ሓደ ኣይኮነን ስፍራኹም Det är för att du och din grannes plats är inte samma plats. ሕሰቡ ፕሊዝ ኣብ ክርስቶስ ምህላውኩም ሕሰቡ ኣብ ምድሪ ምህላውኩም ምሕሳብ ግደፉ Börja tänka att ni är i Kristus. Sluta tänka att ni är på jorden bara fysiskt. እንተ ደኣ ኣብቲ ዘለኹም ምድሪ ዘጋጥም ነገር ንዓኹም ይረኽበኩም ኣሎ ኮይኑ ስቲል ናው ካርናል ማይንድ ስጋዊ ኣእምሮ ይደለኩም ማለት እዩ Så om det som möter de andra människorna runt omkring er möter er, då är ni fortfarande i det kötsliga tankesätt. ይሲ ካብ ስጋኹም ዘለዎ ንላዕሊ መንፈስኩም ዘለዎ ኣብዚሕኩም ምሕሳብ ምርኣይ ተላመዱ Träna er själva mer än vad ni tränar er, vad er kötsliga kropp är, vad er ande är. ንሕና ኣብ ክርስቶስ ኢና ዘለና Vi är i Kristus. ክፉእ ዘበለ ክበፅሐና ኣይክእልን እዩ Det som är ont ska inte nå oss. ሕማቕ ዘበለ ክበፅሐና ኣይክእልን እዩ Det som är dåligt ska inte nå oss. ምክንያቱ ናትና ስፍራ Och det är för att vår plats, ናይ ፍጹም ሰላም ስፍራ እዩ det är en fullkomlig fridplats. ናይ ክብሪ ስፍራ እዩ Det är en plats av Guds härlighet. ናይ ብልጽግና ስፍራ እዩ Det är en plats överlägsenhet i Guds ናይ ጸጋ ስፍራ እዩ Det är en plats av nåd. ስለዚ ካብ ጸጋ ናብ ጸጋ Så vi går från härlighet till härlighet. ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ Från nåd till nåd. ካብ ዓወት ናብ ዓወት Från seger till seger. ጥራሕ ኢና ንኸይድ Vi går endast dit. ምክንያቱ Och det är för att ክርስቶስ Kristus, ከይቋረፅና ንነብረሉ ስፍራና እዩ det är en plats där vi bor för er. ናብኡ ወሲዱና እዩ Han har tagit oss till ናብኡ honom. ኣብፂሑና እዩ Han har tagit sig till honom. ብጎይታ ደስ ይበልኩም Så gläd er i Herren. ክርስቶስ ስፍራኹም እዩ Kristus är er plats. I love you Vi älskar er.